Hej och tack för att ni fortsätter att titta. Nu ska vi fortsätta med yrken, med arbete, del 3. Om ni inte tittade på del 2 och del 1 så kan ni titta på YouTube. Alla videor finns där på min SFI-kanal, på SFI Fidra Kahraman videor här. Okej, nu ska vi fortsätta. Och glöm inte att vi ska sen titta på exempeltexter till några yrken också. Och frågor till texten och sen svaren. Okej, en konstnär är en person som målar tavlor. Och säljer tavlor. Så till exempel på väggen här har jag tavlor. Men det är jag som har målat dem. Jag säljer inte dem. Ja, om du vill köpa så varsågod och kom köp. Men nu hänger de här på väggen. Så en konstnär är en person som målar med färger, målar eller ritar tavlor och kanske säljer dem. På engelska artist. På arabiska fennan. Konstnären i bestämd form och i plural konstnärer, många konstnärer. En elektriker fixar eller reparerar eller lagar elektriciteten. Till exempel, jag har ingen elektricitet hemma. Min lampa, den fungerar inte. Den är trasig. Trasig betyder den fungerar inte. Jag ska skriva ordet här. Ska vi se här. Min lampa fungerar inte. Den är trasig. Trasig betyder den fungerar inte. Det finns ingen elektricitet. Så en elektriker måste komma och fixa elektriciteten. Okej. Elektrikern, det är bestämd form. Elektriker är plural, många elektriker. En rörmokare, till exempel jag har problem med min kran, mitt vatten. Jag har inget varmt vatten. Inget varmt vatten kommer ut så jag kan inte duscha, jag kan inte diska. En rörmokare måste komma och fixa. Han måste gå under diskbänken och fixa. Okej? Rörmokaren, många rörmokare. En tekniker, det är en person som jobbar inom teknik med datorer. Med att fixa internet, fixa datorer, en tekniker. Eller mobiler, eller plattor som iPads. Teknikern, tekniker. En ingenjör. Mohandes på arabiska. Engineer på engelska. Det här är svårt att säga. Ingenjör. Så du skriver ingenjör, men du säger ingenjör. Ingenjör. Och för att vara ingenjör måste du studera mycket. Studera mycket matematik. Ingenjören, ingenjörer. En arkitekt, eller arkitekt ritar hus. Okej, designar hus.
En arkitekt. Arkitekten, arkitekter. En handläggare. Ja, om du arbetar på Skatteverket så kanske du har en handläggare. Och det är en person, inte vilken person som du inte känner, men du har en person som ska hjälpa dig med dina papper på Skatteverket eller på Arbetsförmedlingen. Så till exempel min handläggare på Arbetsförmedlingen heter Maria. Hon hjälper mig söka jobb, till exempel. En handläggare. Hon bestämmer vad jag måste göra nästa gång. Handläggaren. Många handläggare. En arbetsförmedlare är en person som arbetar på Arbetsförmedlingen. Många arbetsförmedlare. En musiker är en person som spelar musik, kanske fiol eller gitarr eller piano. Jag arbetar som musiker. Jag spelar piano i kyrkan varje söndag, till exempel. Musiken, många musiker. En massör, massera mina axlar. Jag har mycket ont, eller mycket ont i ryggen, så jag går till en massör som hjälper mig att må bättre i mina muskler. Mm. Massör. Masseuse på engelska. Massören. Många massörer. En psykolog. På arabiska tabib nefsi. På engelska psychologist. Är om jag inte mår bra. Jag tänker på mycket. Jag tänker till exempel på min familj. På min mamma som inte lever och jag mår inte bra. Jag är ledsen. Jag behöver hjälp med att bli glad. Hjälp med att tänka bättre. Jag går till en psykolog som jag går och jag sitter. Och det är en doktor som jag pratar med. Som jag säger, jag... Snälla hjälp mig, jag kan inte sova på natten. Och psykologen, han ger tips. Han hjälper och säger, ja, du kan försöka slappna av, sitta i soffan, dricka lite te och sen gå ut på promenad, det hjälper dig. Ja, det är en psykolog. Okej. Psykologer, en sjukgymnast, det är nära en massör, men till exempel jag kör bil och jag krockar med en annan bil och jag får ont i nacken, min nacke går bak och jag har jätteont i nacken, jag kan inte röra den, så jag måste gå till en sjukgymnast. Det är som en person som säger till mig, okej, du måste träna din nacke, du måste göra så här. Fem gånger varje dag och sen måste du göra så här. Det hjälper dig. Det är en sjukgymnast som hjälper mig träna min kropp. Så att den blir bra igen. Sjukgymnasten. Många sjukgymnaster. En tolk är en person som översätter till mitt språk. Om jag inte kan svenska så, och jag har tid hos doktorn. Så måste de beställa en tolk som pratar arabiska eller tigrinia eller somaliska, ja, ditt språk.
som översätter. En tolk, translator, mutarjim på arabiska, translator på engelska. En tolk, tolken, tolkar. Okej. Nästa video ska vi fortsätta med del 4. Så vi ska titta på mer yrken. Jag ska se här. Ja, mer yrken. Och sen ska vi titta på olika exempeltexter. Så följ med mig i nästa video. Tack för att ni tittar. Hej då!